Du är Kjell Eriksson. Och du är Åsa Wallenrud. Och det här är Prylorama. Programmet där vi testar prylar. Låt prylarna fräscha till dig. Bli maskinfräsch. Först tar vi tag i kroppsbehåringen med hjälp av IPL. IPL? Vad är det? IPL står för Intense Pulse Lightning. Och det är alltså hårborttagning med laser. Och det funkar som så att man måste ha en ganska ljus hy och mörka hårstrån. För det är mörka hårstråna som leder ljuset ner och dödar rötterna. Aha. Så jag tänkte vi skulle prova den. På vem? Jag tänkte på dig, naturligtvis. Just precis, ja. Men en annan sak som gäller när man ska använda den här produkten är att man måste raka benen eller den ytan man ska använda den på först. Ah! Gud! Ah! Vad är det kirurgiskt det här? Eller vad är det här? Det kallas epilering. Epilering? Den rycker ut hårstrånen direkt ur rötterna. Ja, jag kände det. Hur luras så där? Åh, vad obehagligt. Alltså, det är så här... Jag klarar nämligen inte av det där själv överhuvudtaget. Oh! Det är imponerande. Då är det viktigt att du håller den rakt. Och det kommer visas genom att den här kommer lysa vitt. Där. Och så trycker du på den knappen som lyser. Ja, för nu är jag i plan. Ja, säger du ser den backlar lite. Och nu trycker jag på här. Tog den kort, eller? Ja, precis. Den instagrammade. Det är ganska starkt ljus. Jag fick lite ont i ögonen faktiskt. Man ska nog inte stirra rätt in i det där. Känner du någonting? Ja, det sticker till. Ja, det sticker till. Det här är verkligen att ta en selfie. Hurra. Verkligen. Det är den här lilla ytan som behandlar, så det är inte så stor yta. Men det är ju tänkt att man ska kunna använda den på i stort sett hela kroppen, men inte ansiktet helst. För att man har så känslig hy i ansiktet. Ja, den kostar ju ganska mycket, men mitt tips är ju att gå ihop ett gäng och dela på den här produkten. För man använder den ju inte varje dag direkt. Mm, en liten IBL-förening. IPL. Trenden med att vara hårlös kostar både pengar och smärta. Och efter att jag har känt den här smärtan så röstar jag för kroppshår. IPL:en tar lite yta åt gången så att lasra ett ben, det känns som det skulle kunna ta en vecka. Men kan inte bara folk låta kroppshåret vara? En IPL för hemmabruk kostar runt 3000 kronor och det finns fler märken. Tandtråd, det kan vara rätt trassligt. Det kan vara bökigt, det kan vara jobbigt, det kan vara kämpigt. Och då finns prylarna som sägs ersätta tandtråden, som den här. Okej, och hur ska den där funka? Ja, då ska det alltså vara att du fyller den med vatten och den jobbar med luft. Och så ska den då helt enkelt blåsa bort det du har mellan tänderna. Jo. Mm. Jag kan visa här för att se. Är du beredd då? Det smäller till lite grann här. Jag har i och för sig vant mig nu, men första gången är det lite men jobbigt. Men den stänker ner hela spegeln. Det finns risk för det, ja. För det här är ganska mycket tryck i den här. Okej. Okay. Nej, jag ska se. Okay. Frågan är om det här nu kan ersätta den vanliga tandtråden. Och efter 2 månaders test så kan jag säga att nej, inte riktigt. Den är mer som en avancerad tandpetare. Alltså, har du ätit ostbågar, knäckebröd, frossat i det där och det sitter mellan tänderna så kan du absolut blåsa bort skräpet, så att säga. Okay. Jag känner mig lite negativt där, för jag tycker den är lite för dyr också. Ja, det är den. För att inte ersätta tandtråden helt. Mm. Och du vet, tandtråd går ju ner mellan tänderna och gnuggar och liksom masserar tandköttet och så. Men kan man ha någonting annat än vatten i den? Det är många som faktiskt kör med flor och typ munskölj eller listerin eller så i den här. Och det är kanske ingenting som tillverkaren har rekommenderat. Men, men det är ju förnuftigt. Få in det fluoret mellan tänderna. Mm. Okay. Men däremot så tror jag att vi kan använda den till lite andra grejer än just mellan tänderna. Jag har till exempel läst på nätet att man kan ta bort bladlöss från blommorna. Ja, varför inte? Det är sjukt effektivt att få snygga blad med den här. Det är ju rätt kul när prylar plötsligt får ett helt annat användningsområde. Som också fungerar, nästan bättre va? Airfloss, jag förstår mig inte på det här. Jag gillar ju tandläkarkänslan, alltså att kunna spraya vatten i käften. Kunde man inte ha byggt in den i eltandborsten så man slapp en apparat till? Ja, det blir 700 spänn om man ska ha den här, men då får du ju fina krukväxter också. Den här badrumsvågen, den skickar upp din vikt globalt på Twitter och Facebook. Det är väl spännande, eller? Det låter inte så kul. Inte det? Varför inte då? Därför det kanske inte är någonting som man vill exponera på det sättet. Varför ska hela världen behöva se den när inte jag ens vill veta? Ja,
Jag tror inte att det är någon bra idé. Varför ska alla andra veta vad jag väger? Vi är ju lite sådär tokiga, vi gubbar, så att vi går på gym och sånt där och väger oss 2 gånger i veckan. Och då får man det direkt in i hjärtat att här är det bra eller också är det ett helvete. Så att jag skulle nog inte vilja lägga upp det på Twitter, för ibland är det inte bra. Så det är ingenting som du skulle tänka dig att använda? Nej, det skulle jag inte. Viktvåg är det ju... Nej, det är ondskefulla ting. Hon visar alltid fel. Vem ska... är nyfiken på min vikt? Hela världen. Ja, så. Ja, det visste jag inte. Och nu ska vår nya generation ta en titt på forntidens Instagram. Jag tror att det här är en kamera. Jag vet inte hur den funkar. Det är en skärm här inne. Om man trycker på den så tar den ju en bild. Jag tror att det här är en gammal kamera. Den är tjock och tung. Jag tror att den har hamnat på Instagram. Hallå, är det någon som hör mig? Jag är inte tid med det här. Jag är klar med den här. Här är världens första skäggtrimmer med inbyggd laser. Bränner den bort håret då? Alltså laser, tänker jag. Nej, riktigt så avancerat inte. Det låter lite farligt. Men däremot har den ett munstycke här med 2 olika bredder. Du har en stor för lite större ytor och en mindre för lite finlir. Finansning. Och sen har den då den här lilla bonuseffekten lasern. Jaha. Som då ger dig ett rak linje här. Ja, ja, okej. Okay. Det blir ju precis som en sån här vattenpass. Ja, exakt. Man har så man kan laser. Få rätt vinkel från öra till mun och lite sådär. Men kan man tänka sig då en rak polisong kanske? Ja, men du kan ju ha förhållandet mellan till exempel örsnibb och polisong och sådär så det blir lika på båda sidorna. Det kan du använda den till. Mm. Men akta ögonen där nu, för lasern är ganska farlig för ögonen. Jag tänkte det som att det liksom blir blind på kuppen. Ja. Tanken är väl att du ska måtta förhållandet mellan till exempel örat, näsan eller någonting så du får samma längd på båda sidorna. Men jag ser direkt något annat användningsområde för den här, för mig som inte har skägg. Mm. Jag tänkte man kan kanske kakla om i badrummet eller sätta upp en tavla. Du menar att du var lite snett där inne? Ja, precis. Ja, lite. Gör om, gör rätt. Nej, men varför inte? Ja. En allt ett produkt. Lasersträck i all ära. Men det går väl att ta tuschpenna också? Om du hade haft ett äkta hipsterskägg så hade du nog fattat grejen, Kjell. Ja, det här är alltså för dem som behöver en mer avancerad styling. Och du kanske får räkna med att jag lånar den här till bikinilinjen. Då får du betala 1300 spänn, men vill du ha precision så kostar det. I nästa avsnitt ska vi försöka döda 99,9% av alla bakterier. Med hjälp av bara maskiner. Eww!